och välkomna till Fortnite. Hej, hej, välkomna till Fortnite. Välkomna, välkomna. Och tänk och om det hade varit 50-tal. Allting var bara svartvitt här. För det var det på 50-talet. Ja, exakt. Det var så IRL. Vad tråkigt de måste ha haft. Varför hade de så ljusa röster för? Jag tyckte det var äckligt i Sunes jul när det blev svartvitt, kommer du ihåg det? Nej. Det var asläskigt, det var några avsnitt där då de berättade om att såhär, varför var det svartvitt på alla bilder? Jo, alla var svartvita då typ. Och sen egentligen så torkar de av det svarta, typ de torkar av färgen och så har de svartvita under. Och då tyckte jag var läskigt. Ja men det lät otrevligt. Ja, det var skitäckligt. Tänk dig lilla David som sitter där och lite skitkorrar på Sune på TV och ska helt se något kul och så kommer det där hemska. David 5 år, tittar på Sunes. Det är som att se Alf. Alf var äcklig. Han var också otroligt äcklig. Ja. Plopppistol! Ja, det var det första jag också hittade faktiskt. Och jetpack! Sweet! Såg men du om, det, om det landade någon här? Nej, jag märkte inte det själv. Nej, jag såg inte heller någon. Kista! Åh! Rift to go! Den är sweet. Den behåller vi. Sweet. Har du shotgun annars att plocka med en? Jag har en. Yes, okej. Okay. Då tar jag med Rift to go här då. Ja, för fasen. Då tar vi jetpacken längst bort. Skitbra, nu är jag redo. Nu köttar vi. Jag har bara skit. Jag har en grå röd shotgun. Ah. Det är den sämsta. Ja. Den är så fruktansvärt klen. Fast jag tycker att den är bra för den skjuter mycket. Ja, precis. Men den finns ju i grön och blå också. Ah, ja, okej. Okay. Ah, ja, jo. Såklart. Det lät som en kung där. Ja, det var lite kungen faktiskt. Ja. Har du sett det kungen som röker? Ja, jag har sett det. Och han bryr han. Ja, han bara, de såg mig! Ja, han bara, säkert. Ja, här har du en grön sån, om du vill ha. Oh yes! Baby boy, I'm coming to you. Åh fan, nu, jag hittar en jetpack och så ligger en till jetpack här. Åh, en jetpuck. Jetpack i överflöd. Hejsan! Hej, hej! En jetpuck där, ja. Åh, grönis där, nice! Jag hörde en kista hus jag var, så jag ska bara kika läget här. Yes! Jag var på taket. Åh, heavy! Då dricker vi på heavy den där. Till och med! Ja, visst! En heavy, så här lång tid jetpack, ja. Det var den som glänste. Så, nu jäklar. Oh, också heavy! En legendary heavy! Sweet! Har du sköldar och så? Annars så har jag till dig. Jag har en... har du en stor? Nej, jag har tre små shield. Ja, men spara dem då. Ja, jag sparar. Annars har jag full sköld själv. Ja då, men jag kan inte dricka dem när jag har... Det går bara att dricka upp till 50. Just, men om vi sticker upp på berg här så finns det lite kister där. Ja, plus att du borde kuta iväg också. Ja, det, jag glömde kolla vart ringen var. Ja. Oh. Jag tänkte också skjuta upp där. Jag tänkte skjuta på huvudet där. Jaha. Det, här har du en... Ah, fan. En fan? En fan. I need to... Var det? Nej, ah, det... jag håller på att flyga in i ring. Oh, vad är det? Jag trodde det var någon här. Vad var det som var där uppe? Det var en fåtölj. Jaha, ja, okej, det var inget man kunde plocka upp. Nej, jag trodde nästan att det... En lama? Lama! Lama! Jag är tvungen att skrika lama, för det var lama här! Det var den, ja. Nice. Ska se vad vi får i laban. Vi fick lite skit här. Vill du ha någon granat och sånt? Varför? Nej. Ska vi ha Rift to go, eller? Det är ju en bra flyktväg. Ja, det är ju det, ifall man blir pinnad någonstans och i låg och... Mellanstadiet? Ja, precis. Låg och mellanstadiet. Nu hittade jag en... nej, en stor potion här. Ja, shockwave grenade. Nej, skitsamma. Ja, den har vi inte så mycket nytta av, tror jag. Nej, bandagen som att jag inte vill ha heller. Jag har hellre det blåa. Ja, absolut. Bandagen ska vi hitta. Ska vi dra in i tiltet och bara jola? Du, det gör vi. Ska vi flyga i riften kanske så vi kommer upp snabbt? Ja, det kan vi. Men det finns rift på berg här tror jag. Ja, det var det jag tänkte, den som vi hoppade i. Ja. Det var precis här. Den kan vi ta. Det blir nu tickar det här. Nu slösar vi tid, känner. Nu kommer vi dö av det här istället. Nej då, det är ingen fara. Den är långt bort. Okej. Okay. Ska vi... Jag tror vi får hoppa över tilten för tilten utanför. Aha.
Men om vi hoppar bort till Salty kanske. Vart där? Oj, vad Salty. Det var en bit bort men. Glider. Jag glider som en gud. Som en gud. Ja. Nej, oj. Tappar du grepp? Jag fick för mig att jag skulle prova ifall jag kunde boosta upp med jetpacken, men då släppte jag ju bort den istället. Det är ja, jo, det vore skitbra. Oh, airdrop. Yes. Let's där, take it. Den snor. Rätt in i mellan. Ja. Oh, en dubbel. Det är något som har byggt på berget där, men jag tror inte att den har... Någon fara. Fan, nej. Så gör vi. Yes. Jag tar den där också. Nu är jag utan sugplopp här, men... Ja, okej. Okay. Det kan jag leva med. Ja, jag är jetpacken lika bra. Sugploppen är ju... Alltså, den är schysst, men ja. Man kommer ju fram snabbare med den. Ja, det gör man. Just det, lite bygg kanske. Nej, den behöver man inte så mycket här faktiskt. Nej, inte... Nej, precis. Man behöver inte jättemycket. Nej. Tror vi att det är någon folk här, eller? Ja. Nej, det var en glänsare där inne. Eller det var en lampa. De har ju byggt här så att de har väl lämnat byggnaden. Left the building så att säga. Ja, för det finns inte... Ja, visst, det finns ju ett par ställen till innanför cirkeln. Men jag tänkte det här är ändå en av de lite större ställena. Mm, precis. Oj. Oj. Ja, nu är vi inne för cirkeln, det är bra. Ja, nu är det ganska chill. Nu är det tryggt. Här är det någon som har fight, tror jag. Ja, jag tror det. Ska vi dra dit då och kolla om det är folk? Jag hörde något till vänster. Gjorde du? Det var något elektroniskt ljud. Så. Ja, det var jag som satt ut marker på kartan. Ja, men få hilvri! Få hilvri, men... Det var i vänstra luren, så jag tänkte nu ja, är det huset. Ja, det var faktiskt åt vänster. Så det var helt wet. Jaha, va, men nej, det var ju rakt fram marken. Ja, men vi gick typ häråt först. Ja, då ser man fy fan. Så har de tänkt. Ja, det har inte jag heller tänkt på att det faktiskt hörs åt det hållet. Nej. Vad långt det var till folk. Vart är jag? Ja, det är alltid så. Det är som förra shotgun jetpack-video vi körde, så det var det alltid så här. Ja, men det var väl typ 10 pers till slut när vi började fightas med dem. Ja, precis. Men hugger ner det här stora trädet och kanske de ser vart vi är och så kommer de hit. Det låter bra. Kan man samla material så? De bara, åh, det är folk där. Vi går dit och sen skjuter vi dem så de dör. Exakt, så att de dör också. Det är bra plan. Yep. För jag hade ju tänkt från början att skjuta dem så att de inte dör. Ja, bara skadeskjuter dem och låter dem ligga och blöda i ett dike. Men nu när du sa så där så tänkte jag, men då det är bra, vi dödar dem. Ja, du varit lite taggad nu va? Ja, jag ska hoppa in här och ta kistan här bara. Alltså, var det en kista där? Det var guld heavy shotgun, men det har jag redan. Ifall du vill ha... Ja, jag vill. Ja. I want it! Och en ploppis också. Thank you! Nu är jag gearad till max här. Nu har jag precis det jävla. Fullt liv, full armor. Sugploppad, jag har rift, jag har shotgun. Ja, det blir bra. Ja, det blir bra. Nu ska vi bara hitta någon att skjuta också. Jo. Ska vi rifta? Ja, det gör vi. Jag slänger ut den här. Och sköp! Det var så jäkla långt. Ja. Den är en lama. Det är dumma nu att folk ser vart vi är. Ja, det gör de. Vi ska väl landa utanför typ alla container kanske? Eller ska vi landa i? Vad tycker du bäst? Vi kan nog landa i. Jag ser ingen. Nej. Här är en fälla, den ska jag ta. Ah, där nere ligger en blå pump. Yes! I don't want it. Varför får jag inte... It's crap. Det är ingen här heller. Vart fan är alla? Ja, du. Där uppe är det någon på den där jätterampen där. Ja, då går vi dit. Där, ja. Jag ser. De ramlar ner. Ja, men de dog inte där. Nej, de hade jetpack. Ja, såklart. Såklart de har jetpack! Här borta, de är i en bil. Eller någon är i en bil i alla fall. Ja. Det är vart den tog vägen då. Ja, det är bra att vi gömmer oss här. Den kommer nu, den kommer. Den kommer till vänster. Det låter bra. Jag springer in bakom här. Ja. Det är de som flyger upp mot träden, ja. Ja, jag ska se vad de pysslar med, ifall det är krig här, eller... Nu ja, nu kommer det två pers. Ser de? Yes. Nej. Från riften. Jag springer upp till dig. Aha! Bakom oss? Ja, de är bakom oss. De är här typ uppe. Typ 150 någonstans där. Ja, 200. 200 till och med. De är här borta.
Ja, jag följer med. Nu kör vi. Jag vet inte om de försökte ta oss bakifrån här eller vad de... Så säger man inte på YouTube. De gick in. De blev där inne i container. Ja, container. En utanför. Ja, där ja. Ska vi ta? Ja, det tycker jag. Hallå, hallå! Hej så här, din gamla luspudel! Du har ju fan ingen... Jo, du har jetpack. Jo, visst hade han det. Ja. Nu tar vi dig. Springer till sina vänner. Där nere är en också. Jag får säga. En är nere. Yes. En utanför. Där han begrinser det. Han måste ladda om. Ja, ja. Nej, fuck också. Nu måste du ta han. Där. Det där var jag inte beredd på. Nej. Då brukar de inte göra här. Kan du skjut ihjäl hans polare som ligger och krälar här någonstans bakom mig. All right. Ja. Han dog på rampen som är framför mig här. Yes. Nej, han skjuter han, mig! Han gjorde hål där. Han skjuter mig! Ta upp mig! Ta upp mig nu! Kommer, jag skyndar! Ah! Revive! Håll du koll? Ja, oh, fan jag hade 8 HP där när du tog jag. Jävlar. Det går ju neråt hela tiden. Oh! Så där du! Ta, han har en bandage och skit här. Ja, jag har en sån här dubbelfull. Ja, dubbelfull? Dubbelfull! Ah! Ja, jag var inte beredd på för han öppnade upp ett fönster och sköt mig. Jag tvärdog på det. Mer bandage här upp om du behöver det. Nej, jag får fullt inga problem. Fast okay, jag kan ju sweet. Fast jag kan ju ta... Nej, jag tar med mig bomber. Jag tror man hade bättre jetpack. Ja, han hade full jetpack. Tack. Aha, sweet. Tänkte ifall det är någon mer som gör så där så kan man ha C4 på dem. Jajamän. Det är bra. Vad skönt att det bara var 2, annars hade det nog varit lite rökt där. Jag trodde det var 3, men det kanske var en som flydde. Ja. Nej, för han du sköt sen, han tvärdog. Han vart inte nere. We gotta go now. Japp, det är ganska nära. Blah, now. Oh, den rackar jag. Ja, det är Red Hot Chili Peppers va? Fuckar det då? Macken! Ja. Stackars grannar. Rift. Ingen där. Hej. De hoppar nog bortåt. Nej, där till vänster. Höger menar jag. Ja. Så bara en. Ja, jag går in i ringen, ja. Är det folk här kanske? Jag gillar ringen. Jag gillar ringen. Titta alltid överallt. Men det finns ingen här. Nej. Vi pruttar folk i ansiktet. Så att de blir kär. Ah. Hej! det var bakom träd här. 330. Det träd, stora, det stora trädet där. Det är en bil där borta. På kullen. Ja, där är det. Springer någon långt borta där. Och ja, jävlar. Fan, man åker och sladdar. Ska vi sticka dit eller ska vi typ hålla oss här och gear upp lite? Vi kan kolla vart ringen hamnar nu om 25 sekunder. Ja, just det. Ifall det om så det inte är åt andra hållet, då blir det så tråkigt att springa fram och tillbaka. Ja, här är en trap, jag skulle säga. Ja, it's a nice. Damage 23. Ska vi se, hur byter man dem då? F5. Och ja, det är F5 var det. Ja, och sen högerklickar du när du ska byta. Ah, okej, okay, switch trap. Där var en sån, okej. I see, okej, okay, så den där... Det är ju folk här nere. Det står ju 2 där nere. De bara står och tittar på oss. Men vad fan? Akta granat! Oh! Hur fan vad de spränger! Håll dig i luften bara! De har ingen jetpack. Nej. Okej, vi håller oss i luften och skjuter dem. Åh, en har jetpack. Ja. Tänk på att jetpacken slutar efter en stund. Ja, jag märkte det. Nu har jag lite liv, 15 liv bara. Nej, vart är han? En bakom kullen, en vid dig där. Yes. Ja, han är låg. Yes, ta han. Jag kan inte flyga! Ja, den flyger för länge. Yes. Det gjorde jag också. Ja, den är farlig. Fan, jag håller på att ladda om här. Så. Han håller på att bygga här som fan och jag tror hon gerar upp här inne. Ja, det tror jag med. Är båda där inne? Ja, båda där inne. De höll på. Kan vi sutta dem bomben?
Nej, jag har dragit ut alla. Det är nu vi får någon i ryggen. Så. Ja, jag tror inte vi kommer få dem där. Nej, fan. Men om vi står och väntar här, vi kan titta hur de håller på. Det är ju fan hårt. Där är de, jag håller dem nu. Där är den. Yes! Där är fan vad bra! Oh! Grymt! Det där var skönt. Det är bara 8 pers kvar. Ja. Oj, det var en sämre jetpack än jag hade. Oj, du behöver... Kvar. Du behöver heal. Jag behöver gloves, säger jag. Ja, men de har ingen bandage. Men vi kollar det typ husen och så. Ja, det kanske det kan ju ligga i den där stugan om vi har tur. Ja, exakt. Ja, för det var när jag ramlade ner. Jag visste inte att jetpacken liksom tog slut efter ett tag. Aha, okej. Okay. Ja, det är så här överhettad typ. Ja, det är andra gången jag åker med jetpack överhuvudtaget. Ja, precis. Det är lite jobbigt att... De bygger skybase yes. Här borta. Ja. Ah. Det är en grej i det här läget tydligen att göra det. Ja. Ah. För att du kan ju inte skjuta upp dit med hagel. Nej. Då överlever de och vi typ gör inte det. Vadå? Ja, alltså de kan ju hålla sig ifrån oss när stormen kommer. Och då sitter de bara där uppe och healar hela tiden när de är i stormen. Kan vi inte bara ha sönder den här jäveln då? Ja, det är på väg att göra. Ja, jag är på. Fast de har... Nej, de bygger ihop med den andra. Fan, hinner vi? Nej, det gör vi nog inte. Vi får ta... Nej, vi kommer inte hinna den. Eller? Mörda i båsen här nu. Så. Nej, vi hinner inte. De kommer att... Fan också, de byggde andra. Nu. De byggde ihop nu, tror jag. Fan också! Nu slutar det. Ja, nu spränger de bort den där grejen. Okej, okay, så... Men vi är ju ändå i cirkeln. Det är ju inte dem. Nej, vi kollar här bort efter heal. Men ja. De kommer ju byggas in i cirkeln. Nu åkte någon ner. Ja. Ja, såklart. Så att då kommer de bara sitta där uppe med bandage och skit. Ja. Och fega. Det är jättetöntigt där. Ja, här fanns det ingen bandage. Fan också. De hoppar ner nu. De är vid kullarna här bakom. Ja, de där. Rakt framför. Såg du hur många det var? 150 typ. De skjuter sönder här nu. Ja, det är inte samma lag. Det är någon annan. Ja, okej. De är två bara. Ja. Där. De är tre. Yes, en död. Han dödade mig. Jag är så låg. Yes. Gör ditt bästa. En är nere. Jag fick en. Jaha, sweet. Alla dog. Yes, nice. Då ska vi se om de har något liv då. Vi måste dra, vi måste gå stormen. Yes. Så, och sen där. Här, ställ dig här, fort. Ja, där, nice. Det här är skönt. Ja, där är det. Här gillar jag, då ska jag dricka lite där också. Gud vad nice det går, 5 kvar. Ja, det är 3 kvar. Du och jag är 2 av dem. Ja, just det. Ladda allting. Så det är 1 kvar, det är väl de som byggde upp sig. Ja, det är ju det. Måste vi till lilla cirkeln där borta. Ja, de bygger där på kullen. Gör 150. De? Ja, de är där. Ja, de är inte där uppe. Ja, det är en där uppe. Ja, det är också. Okej, där uppe. Kan vi... Nej, vi kan inte skjuta upp dit, nej. Nej, det går att flyga upp dit och sen skjuta. Satan. Ja, jag har så lite kvar i min. Aha. Det kommer ju garanterat att komma granater på oss här, skulle jag tro. Ja. Det här kommer inte att bli lätt. Nej. Var det någon här? Ja, det var en bakom kullen som byggde en plattform där. Jag såg någon huvud också. Det finns satt här under. Det finns en airdrop här borta. Jag springer emot den. Ja. Fan, om jag hinner. Det är långt. Nej, 20 sekunder. Dra tillbaka istället. Jag provar. För jag tänkte, finns det heal där så måste vi ha den. Jo. Jag klarar mig. Vad fan. Jag har varit med om värre. Håll koll på om de tittar ner på oss. Eller om de är på väg ner. Ja, de tittar ner på oss nu. Var du som sköt? Ja, jag sköt upp. Okej. Okay. Man kan inte träffa så långt bort. Fan, jag hinner inte. Nej, men då får vara där. Jag hinner inte i helvete! Precis när jag kom fram gick stormen iväg. Ja, du hinner in, va? Ja. Jo, det gör du. Ja, det gör jag. Jag är snabbare än stormen. Men då kommer de vara där uppe och sen vinner de. Förutom ifall vi står precis under dem. De vinner på att de kommer att sitta hila där uppe när de kommer i stormen. Och då dör de så här en halv sekund efter oss. Fy fan, vad fegt. Ja, för vi har inte fullt HP. Nej. Eller något. Jag har 4 bandage visserligen. Men, ja. Men de lär ha mer. Det är nog därför de har gjort så där. De har samlat på sig. Ja, precis. Har du inga mer sån här heal?
Nej, jag har... Ja. Nej, du har ingen heller. Jävla, nu flyttar den sig! Du har ingen heller, ägla. Campfire. Jag har ingen campfire, nej. Nej. Men nu flyttar den sig, då måste de också flytta sig ju. Ja, men de kommer att bygga dit. Okej. Den nere är det... Den där tar jag. Vad hittar du för kul? Det är gul ballong. Här inne? Ja. Prutt. Ah! Bajs. Åh, fy fan! Så det här är Axel alltså. Nej, han fick mig. Nej! Hoppa ner! Framför dig! Nej. Nej! Nej, det var jag som hoppade upp. Jag skulle skjuta ner det där jävla skiten där uppe. Döda fan nej! Också! Åh, vad osist, det var de kvar. Fan! Ja. Ja, det var synd. Ja, men GG på det här, alltså. Vi kom tvåa i alla fall. Vi fick... 2500 XP nästan. Oh yeah, baby boy! Det var nice. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Goodbye! Hejdå!